Matteuspassionen i Ängelbäckskyrkan är en unik tradition i svensk musikliv. Redan 1923 satte dåvarande kantor David Åhlén upp verket för första gången här i Ängelbäckskyrkan. Matteuspassionen berättar passionshistorien utifrån Matteus evangeliets 26 och 27 kapitel. Vi får här uppleva den dramatiska skildringen av Jesu Kristi lidande genom Judas förräderi, Petrus förnekelse fram till övergivenheten och döden på korset. Jag heter Carl Unander Skarin, jag är sångare och jag ska få nöjet att sjunga evangelistpartiet och tenorariorna ännu en gång i denna underbara uppsättning av Bachs Matteuspassion i Ängelbäckskyrkan. Bach själv var ju en stark troende lutheran och ville framföra verket på ett språk som var begripligt för åhörarna. Och i samma anda har vi verkat här. Och det var naturligt för David Åhlén, som satte upp verket första gången, att göra det på ett språk som folk begriper, det vill säga på svenska. Och i den andan har ni fortsatt.